Ja, det är lite fel tillfälle. Nej, ja. Nu ska vi se här. Du, Ja. varför ska du bli Lucia? Skit i det. Ja, kolla du. Ja. Ja. För jag är så jävla sexig. Vi filmar här. Nej. Ja. Jag vill bli Lucia och för att jag tycker jag passar som det är. Ja, Ja. varför det? Du gillar naket och sånt, antar jag. Naket är bra. Det, ja. Vad gör dig speciell? Förutom att du tror att du är söt. Men ja, transor är nice. Ja, ja. Nice. Nice. Du. Kan du bara låta mig bli färdig så komma ut? Ja. Vi kör sen. Ja, det var typ. Nej, typ han. Ja, bye. Ja. Hej. Vad är typen? Vad står det i det? Det är skönt. Hej typen. Du, här. Va? Ja, vad gör du? Ja. Vad är det? Jag ser inte det. Du, varför skulle du bli så? Jag håller på att raka pungen, för helvete, du kan inte komma hit nu. Ja, men varför skulle du bli så? Att jag är söt. Och jag punkade. Hallå. Har du bevis på det? Inte nu. Det är nu. Ja, det är det. Ja, fan, du kan inte komma in här. Ja. Jo, men det var öppet. Har du öppet? Ja, det var öppet. Du kan inte störa mig. Ja, berätta nu. Varför skulle du bli Lucia? Alltså, jag har ju alltid velat vara en tjej då, alltså. Så att Jag tror att det var tjej. jag ser ut som en tjej. Jag Ja. klär mig som en tjej. Är du säker på att Lucia är en tjej? Ja, jag har ju sett henne naken. Det är skitbra. Vi kör på det. Kan du gå härifrån så min pung börjar verka? Ja, jag bara... Fan, jag är bäst. Hejdå. Nej. Nu får du faktiskt gå härifrån. Ja, jag ska... Ja, men ja. Låt han vara nu. Hejdå. Ja, lugn. Ska vi gå in? Ja. Hola, senor! Vad gör du? Varför ska du bli Lucia? Jag ska inte bli Lucia, jag håller på att programmera. Vadå programmera? Nu ska du liksom säga varför du ska bli Lucia. Jag har skrivit av mig från den där jävla lappen, försvinner. Ja, för sent. Vi såg inte den. Jag tycker inte om. Men vi tycker om dig, kom igen. Något bra argument. Akta kameran. Säg bara att du är gullig eller någonting. Nej. Det är typ en kamera. Du ska väl se det. Jag kan knulla igen. Det är lite. Hello! Varför ska du bli Lucia? För jag är snyggast. Snyggast. Det går inte att säga det. Det är någon Jo. annan som har sagt det redan. Nej men, kolla. Ja, du får visa upp lite mer, tror jag. Lite hud, tänkte jag. Ja. Ja, men något mer argument? Det är väl självklart att jag ska bli Lucia. Ja, du hakar det först. Kan man få höra en liten sångtrudelutt kanske? Ta baby, Santa Lucia. Det är bra. Lucia, skänk mig en tid. Han kan ju inte ens sjunga rätt. Jo då. Omtag. Ja. Ja, ska vi... Gör mig till Lucia, snälla. Några välvalda ord. Ja. Rädda jorden. Rädda jorden. Om jag blir vald. Om jag blir vald ska jag se till att det blir fred på jorden. Ja, det var väl valda ord.
Varför ska du bli Lucia? Ja, fan vad det skrämde mig. Ja, alltså, men det är ju rätt självklart för mig faktiskt. Jag har ju min speciella dryck. Vatten? Ronnebyvattnet. Ja. Ska du ha ett argument? Den Får ju istället sjunga typ någon... Nej, för fan. Ronnebyvattnet. Den gör en så stark. Så rösta på mig för en stark Lucia. Bröst då? Bröst? Ja, du sa bröst. Nej, för fan. Muskler. Nej, kom igen. En liten sång. Sankt. Nej, inte där. Nu kör du Calippo. Du får köra en annan. Lucia. Kör typ... El Sancto Lucio. Bagare kan du köra. Bagare. Nej, jag kommer inte ihåg min text igår, men vad fan kör den? Hitta på. Tomtegubbar som är glas. El Ja, Socro tomtegubbar. Bagaro. Ja, kör tomtegubbar. Hej tomtegubbar slår i glasen och dricker upp sitt Ronnebyvatten. Skål! Därför. Ja. Okej! Nu ska vi fråga dig, varför ska du bli Lucia? Va? Lucia? Jag vill inte bli Lucia. Det är klart du vill. Nej. Jo. Tänk dig springa runt och kolla på... Inte dem. Nej, Lucia, kolla på någonting. Du står där och visar rumpan. Något bra argument har du. Varför jag ska bli Lucia? Ja. Hamsarna jobbar fullt. Jag vet allvarligt inte. Jag är för trött. Det är ett bra argument. Jag tycker egentligen Carro hade blivit bästa i Lucia. Hon är ju tjej. Det är sant. Hon kan väl bli typ pepparkaksgubbe eller något. Ja, och vi behöver en Lucia. Därför att jag är lång. Asbra. Godnatt. Han blir chockad. Tjejen vågar inte prata. Vad gör du? Ja, Ja, varför ska du bli Lucia? därför att jag har de här biljetterna. Nu har jag dem. Ja, du har en. Vad kan inte argumentet längre? Nej, då blir hon Lucia då. Nej, jag ska bli pepparkaksgubbe. Ja. Ett bra argument. Därför att jag inte kan någon av Lucia-sångerna. Ja, det ska kan bli bli det bästa Ja, argumentet. faktiskt. Nej, men det skulle vara jättekul för alla att titta på då. När jag står där och... Ja. Skulle du ha på den här gröna grejen du hade på Kinky Night också då? Skulle väl kunna gå, fast jag vet inte om den syns om man har såna här... Alltså, Ja, vad nu heter de Ja, där jag kör bara lite vitt runt om. Ja, men det skulle vara hur nice som helst. Faktiskt. Ja. Ja. Jag kan inte hålla på längre. Jag ska äta. Man kan klämma sig när man står här.